Då faktiskt inte som du. Vad då är det? Du får ju, det var ju meningen var att du skulle steka äggen i den lilla pannan där. Nej. Skulle jag göra det så han du klarar äta. Nej. Ja, nu minskar jag. Så grant du steger där, Vincent, den där. Ja, så grant. Och det är så billigt om det är så här och så. Det är bara sätta på vägen. Ja. Åh, så grant det. Ja. Fan vad bra detta blir. Jag ser ju det, hela spisen är ju fylld åt bytt här så det kan, det måste... Ja. Det är 1, 2, 3, 4. 7 pytt på vägen. Ja, det är gott det. Mm. Och det är ju bäst att det är ju jag som skiter från allt. Är det så eller? Men gör det något om de inte... Ska du hacka i sönder? Hacka i sönder den bädden där. Nej, herregud. Det här går du. Ja. Nej. Styr mig Gud, jag vet inte vad det är. Fan.